Det finns fortfarande rätt mycket rädslor kring IT. Därför att jag tror att de flesta inser att det kommer att förändra skolan på samma sätt som det faktiskt har förändrat samhället i övrigt. Det är klart att vi ska använda IT till att förstärka det mänskliga mötet. Och det mänskliga mötet behöver då inte nödvändigtvis vara bara att man sätter sig ner vid ett bord och tittar på varandra och luktar på varandra och känner på varandra. Utan det finns ju rätt mycket i det mänskliga mötet som också ligger i det som kallas för sociala medier. Och där kan man väl säga har ju skolan ganska långt kvar. Alltså utvecklingssamtal, individuella utvecklingsplaner, alltså inför utvecklingssamtalen. Att det finns ett material, det finns någonting att titta på, någonting att fundera på så att man faktiskt är bättre förberedd när man väl sätter sig ner i samtalet. Och det är klart att vi ska använda IT till att förstärka det mänskliga mötet. Det finns ju flera sätt att liksom försöka beskriva och egentligen avgränsa det som finns på nätet och säga att det är nog inte riktigt på riktigt. Det viktiga är när vi liksom tittar på varandra liksom face to face eller sitter vid samma bord. Och det ligger lite grann i skolans kultur och organisation. Det bygger på att man är på samma ställe. Det finns en rädsla för att datorer eller IT kommer att ersätta lärare. Och i den mån de kan göra det så ska de göra det. Sen ska du använda läraren när de finns där för det som är alltså frågeställningarna. Alltså de fördjupade diskussionerna, samtalen, rådgivning om man kallar det för det, hjälpen när jag kör fast. Men rutinarbete är det vi ska använda datorer till. Det är de bra på. Kanske är det så att man ringaktar, flyttar annars så blir du överkörd. Om man idag sätter ihop en lärargrupp eller ett antal lektorer så börjar fundera på hur tänker vi att vi ska använda IT om några år. Så kan man säga att allt detta finns redan, fast det har inte riktigt nått fram till skolan. Så visionen är egentligen det som idag finns. Om vi kan använda det på ett effektivt sätt om 3 år så har vi kommit väldigt långt.